Hej på er! I den här så ska vi ta och titta på hur filhantering fungerar i C. Jag har tänkt oss att vi ska ta och skapa en strukt, en person, och efter det så ska vi testa att skriva den här personen till en binär fil. Vi ska läsa ifrån en binär fil. Vi ska skriva till en textfil. Vi ska läsa ifrån en textfil. Det finns nämligen som så att när man håller på med filhantering i C så kan vi hantera två typer av filer. Och de typerna är, som ni anar, binärfiler och textfiler. Skillnaden på en binärfil och en textfil är hur vi tolkar innehållet i filen. En binärfil, då har vi en direkt kopia av vad som finns i datorns minne som vi skriver utan någon som helst tanke ner på en fil. Medan om vi använder oss av textfiler så kommer innehållet i datorns minnesceller att tolkas som ASCII-tecken och därefter skrivs dessa ASCII-tecken till en fil. Så det är en liten fundamental skillnad på om man hanterar binärfiler eller textfiler, och skillnaden däremellan är hur vi ser på datan, huruvida vi tolkar innehållet i minnespositionerna i datorn eller inte för vi skriver det hela till en fil. Vi behöver en person som vi ska laborera med idag, så vi börjar med att tillverka en person. TypeDef struct, och så ska vi göra oss en person. Den här personen ska ha följande datamedlemmar. Vi ska ha en short alder. Vi behöver dessutom ett förnamn och ett efternamn också. Vi skapar dem som characters. Vi kan kalla det för F-namn. Så där, F-namn och en E-namn. Dessa ska ju ha en viss sträng längd, så vi kallar det hela för sådär. Många bokstäver ska man kunna laga och det får vi ju definiera. Med hjälp av define, string length, låt oss säga 30 tecken. Vi har nu skapat oss en strukt person och personen har en ålder, den har ett förnamn och den har ett efternamn. Namnena här kan lagra string length, det vill säga 30 tecken långa namn. I main-funktionen då så tar vi och skapar oss en person. Vi skapar det genom att säga person, min person. På det sättet har vi då skapat oss en person. Jag vill nu fylla den här personen med data. Och för att göra det där så tar jag och gör en funktion som fyller den där med datan. Låt oss kalla funktionen för hämta data. Och hämta data ska fungera på det sättet att den ska returnera en person till mig. På det där sättet, en funktion som heter hämta data och hämta data returnerar en person. Vi tar väl och skriver den där funktionen. Funktionen ska alltså returnera en person och den ska heta hämta data. Den här funktionen gör egentligen inget som har med filhantering att göra. Men vi behöver den ändå för att kunna hämta in data. Vi behöver ha reda på en ålder på en person. Och denna åldern hämtar vi in med scanf i vanliga fall. Så även i detta fallet. Ser vi att datamedlemmarna i den här dyker upp också. Nu kör vi lite Ctrl-C, Ctrl-V-programmering här, för detta är ju knappast något vi behöver förklara något närmare. Vi ska ha ett förnamn, ett efternamn och vi matar in åldern till minp.alder. Vi matar in namnen till
.fnamn och .enamn såklart. På det där sättet så har vi då fyllt i vår data och det är dags att skicka tillbaka den här personen som vi skapade oss där. Förnamnet och efternamnet är strängar, så det kan vara bra att hålla koll på det också. Det vi har gjort hittills har ingenting med filhantering att göra. Vi har gjort en strukt person och skapat en instans av denna person som vi kallar för min person. Och innehållet i min person får vi från funktionen hämta data som vi har där uppe. Hämta data skapar en temporär person som vi anger ålder, förnamn och efternamn för, och när det är ifyllt så returnerar vi tillbaka min person. Kan väl se om det där bygger okej. Okay. Ah, syntax error. Ja, det förstår jag mycket väl när jag skriver sådana där lustiga tecken. Knapparna sitter för nära på tangentbordet ibland tycker jag. Sparar och testar igen. Sådär. Små varningar är inget större att klaga på. Så vi har nu skapat oss en person med lite olika data. Vi kan väl skapa en integer utav den där också. Så. Än så länge så har vi som bekant inte gjort någonting som har med filhantering att göra. Men jag tycker att det första vi ska göra är att implementera funktionen skriv till binärfil, som då är en funktion som ska skriva den här personen till en binärfil. Och låt oss tänka oss att den här funktionen vill veta två saker. Den vill veta dels vad vi ska skriva till filen och vad filen ska heta. Låt oss skriva min person som vi just har fått data på till filen binärfil.bin. Så, dags att göra den där funktionen. Funktionen ska ju inte returnera något, det vill säga den returnerar datatypen void. Och som indata så får den här filen en person. Och den får ett namn på en fil. Vi kan kalla detta för filnamn exempelvis. På det sättet så ska vår funktion skriv till binärfil fungera. Och nu kommer vi till första grejen vi vill göra. Vi vill skapa oss en fil som vi kan kalla för utfil. Det är denna utfil som vi ska skriva vår information till. Den skapar vi en filpekare till genom att säga file med stora bokstäver och så pekare till en utfil. Så utfil är från och med nu den referensen vi har till filen som vi vill skriva till. Det första vi vill göra är att öppna filen. Det gör vi genom att säga utfil är lika med fopen. För vi kan behandla en fil så måste vi öppna filen. Fopen vill veta två saker. Vad heter filen som vi ska öppna? Och den andra grejen, vad ska vi öppna den i för läge? Och vad det gäller läge så finns det några olika lägen att öppna en fil i. Låt oss ta de enklaste. Om vi öppnar en fil för R så står det för read, det vill säga vi ska läsa ur filen. Vi kan öppna den för W som står för write, det vill säga vi ska skriva till filen. Eller som vi ska öppna den för i det här fallet A som står för append, det betyder öppna filen och skriv i den men töm inte filen på innehåll. Det vill säga finns det ett par rader i filen så låter vi de raderna vara kvar för att vår interna filpekare i filen kommer vi att sätta till sista positionen i filen och skriva därtill. Skillnaden mellan A och W är alltså det att båda öppnar fil för skrivning. Skillnaden är att om du öppnar en fil för W så kommer den att tömma filens innehåll och börja skriva från start i filen. Medan A, append, kommer då att sätta filpekaren sist i filen och skriva till nya saker i filen. Vi öppnar filen för append och vi ska nu skriva till filen. Att skriva och läsa till binärfiler är väldigt enkelt.
Vi använder en funktion som heter fwrite och fwrite vill veta några saker. Fwrite vill veta först och främst adressen i minnet till det som vi ska skriva till filen. Nästa sak den vill veta är hur stort är det den ska skriva. I det här fallet är ju storleken på det som ska skrivas storleken av en person, det vill säga strukten vi gjorde där uppe. Storleken av en person ska vi skriva till filen. Hur många stycken instanser ska vi skriva? Ja, det är en stycken instans. Och slutligen, vilken fil ska det skrivas till? På det sättet så skriver vi en stycken person till en binärfil. Observera att vi aldrig behövde tänka på vad den här strukten innehöll. Det enda vi behövde göra var att skriva en stycken strukt till fil. Det vi inte ska glömma är att stänga filen. Har du någonsin kört fopen på något så måste du köra fclose på detsamma. Annars så stänger du inte filen och då kommer spännande saker att hända. På det sättet så kan vi nu skriva en person till en binärfil. Värre än så är det faktiskt inte. Nästa sak att ge sig på är att läsa ifrån en binärfil. Låt dem skapa en ny person. Vi kallar den här nya personen för binärperson. Och det jag vill ha är en funktion med det här utseendet. Läs från binärfil. Jag vill ha en funktion. Jag vill ha en funktion som kan läsa ifrån en binärfil, som kan läsa en person från en binärfil och returnera det man läste till en strukt som vi kallar för en binärperson. Så det vi ska göra nu är att implementera funktionen läs från binärfil. Läs från binärfil ska returnera en strukt, det vill säga en person. Som indata ska även den här filen få ett filnamn. Nu ska vi alltså läsa ifrån en fil och spara det vi har läst i filen till en strukt. Så det vi vill göra först och främst är att skapa filen som vi vill läsa ifrån. Vi kallar den filen för infil. Därefter så behöver vi någon temporär lagringsplats att läsa till. Vi kallar det för min person som är den som är vår temporära lagringsbehållare att läsa in den här personen ifrån. På samma sätt som ovan så börjar vi med att öppna filen. Filen som vi ska öppna heter filnamn. Och vi vill öppna den i det här fallet i läge R för read. För nu skulle vi ju läsa ifrån filen. Då öppnar vi den för R, det vill säga läsning. På likartat sätt mot hur vi skrev till en binärfil så använder vi likartade funktioner för att läsa. Filen som vi läser ifrån heter fread och fread vill veta följande saker. Först och främst, när den läser ifrån filen, vart ska den spara det den läser? Den ska spara det på adressen till min person som vi har skapat här. Nästa sak den vill veta är hur mycket ska den läsa? Ja, den ska läsa size of person, stycken bytes ifrån filen. Hur många instanser? Ja, det är en stycken. Och varifrån ska den läsa? Jo, vår infil. På det sättet så läser vi en stycken person ifrån filen. Därefter fclose vår fil. Har du någonsin kört fopen på en fil så måste du köra fclose på filen annars händer lustiga saker. Vi har alltså då läst en person ifrån filen och nu vill vi stänga filen därefter. Så filen är öppnad, vi har läst ifrån filen, stängt filen. Nästa steg är att returnera den här personen som vi precis läste.
På det sättet så har vi då lyckats att skriva en person till en binärfil och vi har lyckats att läsa personen ifrån filen. Det lutar åt dags att se om någonting fungerar här. Vi gör en funktion som heter skriv ut alla binär. Och tanken med den funktionen är att den ska skriva ut allt innehåll i en binärfil. Eller vi kan säga skriv ut person ska vi ha. Skriv ut kallar vi helt enkelt den filen. Vi vill ha en fil som ska skriva ut en person och filen ska ha det utseendet att vi ger den här filen en person. Låt oss säga min person och funktionen ska helt enkelt bara skriva ut den där personen. Vi kan skriva funktionen här. Funktionen heter skriv ut och som indata så får den en person som vi kan kalla för min person. Och det enda vi behöver göra i den här filen är lite printf-satser. Personinformation kan vi kalla det. För i den här filen så ska vi helt enkelt bara skriva ut det som vi fick in. Lite ASCII-art har ingen dött av. Förnamnet är en sträng. Strängen som vi vill skriva ut är min person.alder. Och efter det vill vi skriva ut efternamn. Jag är lite kall om fingrarna så jag skriver sämre än vanligt idag, måste jag erkänna. Ut med förnamnet och ut med efternamnet. Förnamn ska vi ha ut där och efternamnet ska vi ha ut där och sen ska vi ha ut ålder. Ålder har vi ju lagrat som en digit så vi kan väl lika gärna ta skriva ut den i form av en digit också. Och så lite backslash n på slutet som gör att vi ser skillnaden på var en person börjar och slutar. Så, en funktion som skriver ut min person och vi har kommit fram till provkörningsdags. Ange ålder på personen 38. Förnamnet är Christian. Efternamnet Olsson. Och därefter så ser vi då det som skrivs ut här. Det som vi skrev ut i det här fallet var ju en person som vi skapade i vår fil här. Men vi gjorde ju dessutom en binär person. Vi kan väl se om vi lyckas att skriva ut även binärpersonen. Funktionen heter skriv ut och det vi vill skriva ut är vår binärperson. Så vi kör väl det här programmet igen och ser om vi kan få två utskrifter på skärmen. Nu tar vi en ny person. Ålder Kalle. Det där vart inte bra. Vi tar och kör igen. Det här med skärmen, det är svårt det där. 32 och så har vi då Kalle kunskap. Och här ser vi då att det första vi skriver ut på skärmen, den första personinformationen, är ju den ifrån min person som då råkar vara det vi skrev in sist så att säga. Men vi skriver ju även ut binärperson och binärperson är det som ligger lagrat i binärfilen. Så här ser vi att den här Christian Olsson-karaktären har blivit inläst ifrån en binärfil och utskriven. Enda sättet, eftersom det där kunde bli utskrivet, enda sättet vi hade lyckats med det där på är ju om vi hade kodat den här funktionen korrekt. Att skriva till en binärfil och att läsa ifrån en binärfil. Vi löste detta genom att först skriva till binärfilen och det sker i tre steg. Först öppnar vi filen som vi vill skriva till.
Sen använder vi fwrite för att skriva personen till filen. Och fwrite vill veta var i minnet ska jag börja läsa. Hur stor är en stycken instans av det jag ska skriva? Hur många instanser ska jag skriva? Och vilken fil ska jag skriva till? Och därefter stänger vi filen. Glöm inte att stänga filer. Det händer lustiga grejer om man glömmer att stänga en fil nämligen. Läsa från binärfilen. Ja, att läsa från binärfilen gjorde vi på det där sättet. Vi börjar att skapa en temporär fil och temporär person. Därefter öppnar vi filen som vi ska läsa ifrån. Vi ser att R:et står för läsa. Och sen på samma sätt som när vi skrev så använder vi fread för att läsa en stycken instans från filen. Därefter stänger vi filen och returnerar personen som vi just läste tillbaka till main där. Så, på det sättet fungerar binärfiler. Binärfiler är jättesmidiga att ha och röra sig med. Jag rekommenderar att man använder just binärfiler för de är väldigt smidiga faktiskt. Vi vill ju även hålla på och leka med textfiler. Så låt oss skriva personen även till en textfil. Skriv till textfil. Den funktionen vill jag tillverka mig. Den fungerar på likartat sätt. Vi skickar en person och ett filnamn. Vi kallar filen för textfil.txt. Den här funktionen ska skriva en person till en viss textfil. Låt oss implementera. Skriv till textfil och den här funktionen skulle få följande indata. Vi skulle till den här funktionen skicka en person. Vi kallar den för min person. Och den skulle få ett filnamn också. Nu ska vi hantera då en textfil och mycket är samma om vi hanterar en textfil eller en binärfil. Vi börjar med att skapa oss en fil. Vi kallar den här filen för utfil. Därefter så ska vi öppna utfilen och det gör vi i med hjälp av fopen, precis som vanligt. Fopen vill veta filens namn och hur vi vill öppna filen för skrivning. Låt oss säga att vi öppnar den här även för append. Nu ska vi då skriva med hjälp av ett annat kommando till en textfil. Printf känner vi väl till. Printf är funktionen som skriver ut till skärmen. Faktum är att det finns en likartad funktion som heter fprintf. Som vi vet så vill printf bara veta vilken, om vi skriver det här. Hejsan! Det där skrivs ju bekant ut på skärmen. Vi skulle även kunna använda funktionen printf och med printf berätta vart vi vill skriva det här till. Standardout är filen som är bildskärmen. Som hjälp av fprintf skulle vi kunna skriva ut hejsan till standard output som är bildskärmen. Det här är precis samma sak som att säga printf hejsan. Om du skriver printf så har du det ett lite kortare skrivsätt för då skriver du alltid till just bildskärmen. I det här fallet så vi vill skriva någonting till filen som heter utfil. Och det vi vill skriva är följande. Vi vill skriva datamedlemmarna i strukten. Och de är ju en digit och en sträng och en sträng. Efter det så kan vi skriva oss ett nyradstecken också. Och det vi vill skriva ut är ju min person.alder och därefter min person.fnamn. Och slutligen min person.e-namn. På samma sätt som vi skriver ut saker och ting till bildskärmen så kan vi då med fprintf skriva saker och ting till en fil också.
Och icke att förglömma, har du någonsin öppnat en fil så måste du stänga filen också, så vi stänger våran utfil där. Nu har vi lyckats att skriva den här personen till en textfil och naturligtvis är nästa logiska sak vi vill göra är att läsa ifrån den här textfilen också. Så vi skaffar oss en textperson och nu ska vi då på likartat sätt få en funktion som läser från en textfil och sparar undan i en textperson. Så vi säger textperson är lika med läs från textfil och det vi vill läsa är ju som bekant först och främst eller rättare sagt, vi vill veta vilken fil vi vill läsa ifrån. Låt oss kalla den för textfil.txt. Den funktionen ska returnera en person. Filen heter läs från textfil och indata till funktionen är ett filnamn som vi ska läsa ifrån. På samma sätt som förut så behöver vi då börja med att skapa oss en fil att läsa ifrån. Vi kan kalla den för infil. Vi behöver någonstans att lagra undan det vi läser. Kallar den för min person. Och därefter börjar själva arbetet med att läsa in ifrån filen. Och att läsa in ifrån filen gör vi på ungefär samma sätt som när vi skrev till filen. Vi börjar med att öppna vår fil med hjälp av fopen. Fopen kommer att returnera filen som vi läser ifrån. Fopen vill veta två saker. Den vill veta först vad heter filen som vi ska läsa ifrån. Den heter ju filnamn. Och hur ska vi öppna filen? Ja, R för läsning. Det är läsning vi ska göra. Jag har ett bra trick när vi har kommit så här långt. Vad vi läser ifrån filen måste vara exakt samma formaterat som när vi skrev till filen. Om jag till exempel skriver digit string string så kan jag inte läsa string string digit ifrån filen. Det är till och med så himla noga att om jag har ett mellanslag där så kan jag inte skippa mellanslaget när jag läser ifrån filen. Det där måste vara exakt likadant. För att vara säker på att jag gör det hela exakt likadant gör jag så här. Jag kopierar alltid det där. Och istället för fprintf så heter funktionen, ja, jag har säkert listat ut det, fscanf. Och vi läser ifrån en infil. Bortsett från det där så brukar jag faktiskt använda alltid det här sättet. Jag kopierar alltid det jag ska läsa. När vi läser så vill vi ju ha adressen till integers som vi håller på att bearbeta. Så på det sättet brukar jag alltid göra. Jag kopierar alltid texten som jag ska få in. Nästa steg, precis i vanlig ordning. Vi har öppnat en fil. Icke att glömma att stänga filen också. Så vi stänger vår infil. Och därefter så har vi då läst en person. Så vi tar och returnerar personen som vi har precis läst ifrån filen. Min person kallar vi den. Så, nu har vi läst ifrån textfilen också. Och sparat undan den här textpersonen där. Det vi inte har riktigt gjort är hur vi kan gå igenom en hel binärfil och hur vi kan gå igenom en hel textfil för att till exempel skriva ut allt som finns i binärfilen och allt som finns i textfilen. Så det tycker jag vi ska implementera. Skriv ut alla i binärfilen. Den vill vi implementera. Och för att skriva ut alla i en binärfil så behöver nog den här funktionen veta vad heter filen som jag är tänkt att läsa ifrån och skriva ut innehållet i. Så, låt oss implementera. Skriv ut alla binärpersoner och personerna finns ju lagrade i en fil som har namnet fil. Wow!
Filnamn heter ju filen. Där är det noga att skriva rätt man håller på med C. Vi ska nu loopa igenom, eller rätt sagt, vi ska gå igenom en hel binärfil och skriva ut allt som vi hittar i den här binärfilen. För att lösa den där uppgiften, ja, det hade ju med filhantering att göra, så vi är tvungna att skapa oss en fil att läsa ifrån. Vi ska läsa in till en viss person, så vi skapar oss väl en temporär person att läsa in all data till, och sedan är det då dags att öppna filen. Infil är lika med fopen, och filen heter filnamn, och vi vill öppna den här filen för läsning. Vi ska ju läsa ifrån den här filen och skriva ut innehållet i den. Vi börjar med att läsa en stycken instans. Det gör vi ju med hjälp av fread. Vi sparar undan det vi läser i min p. Storleken av det vi ska läsa in är ju storleken på en person. Antalet stycken vi ska läsa in är en. Och slutligen ska vi då läsa ifrån filen som vi kallar för infil. På det sättet läser vi in den första individen. Därefter ska vi gå igenom hela filen tills dess att vi når slutet på den här filen. Slutet på filen kan vi få reda på genom att anropa funktionen feof. Feof är en funktion som ligger och kontrollerar att vi inte har nått end of file. Feof står för file, end of file, och hela uttrycket lyder: while not end of file in this infil. Så länge vi inte har nått end of file i den här infilen, så fortsätter vi läsa. Och det vi gör är att vi skriver ut det vi just läste. Vi läste in något till min p. Så vi skriver ut den där personen och så läser vi in nästa person. Loopen kommer att läsa in en person, skriva ut personen, läsa in person, skriva ut personen, tills dess att vi når end of file-tecknet. Då har vi läst allt i den här filen. Eftersom vi har öppnat en fil måste vi stänga den också. Så sista steget i den här funktionen blir att stänga våran infil. På det sättet så kan vi då loopa igenom en stycken binärfil och skriva ut allt innehållet i den där binärfilen. Den logiska fortsättningen är ju såklart att skriva ut alla i vår textfil. Och textfilen döpte vi ut till textfil.txt. Så nu anropar vi funktionen som skriver ut allt i textfilen. Skriv ut alla i textfilen, vill veta vilket filnamn först och främst som vi vill hantera. Och filnamnet är ju filnamn, och början är likadan. Vi skapar oss en fil att läsa ifrån. Vi skapar oss en person att lagra information i. Därefter så öppnar vi filen genom att säga infil är lika med fopen, och fopen vill veta först och främst filnamnet, och den vill veta hur, det vill säga läsning i det här fallet. Det vi vill göra nu är att hålla på och läsa i den här filen tills dess att vi når end of file-tecknet, och vid det här laget så vet vi hur man gör det. Vi letar efter end of file-tecknet i denna infil, och så länge som vi inte har stött på det så kommer vi då att fortsätta. Och det vi vill göra är att läsa ifrån den här filen, och filen vi läser ifrån heter ju infil. Det vi vill läsa återigen, så jag är lite feg och väljer att kopiera det här raden vi läser ifrån. På grund av att jag tycker inte om att göra dumma misstag som tar evigheter att felsöka. Enda all
skillnaden här är att jag kallade min person för min P istället för min person. Det där känns safe att editera. Jag har nu läst in en person ifrån min textfil och det jag vill göra är att skriva ut personen som jag precis läste in. På det sättet så kan jag då skriva ut alla i en textfil. Jag öppnar en fil för läsning och därefter går jag igenom filen ända tills jag stöter på endofiletecknet, så läser jag in en ny person och skriver ut den. Läser in, skriver ut den. På det sättet så kan jag då skriva ut allt innehåll även i en textfil. Dags att se hur långt vi har kommit. Som vi kommer ihåg så var ju det första vi gjorde var ju att fråga efter en ny person. 29-åriga Anna Andersson är näst till rakning. Här ser vi att det den där personen som heter Kalle här, det var den personen som jag tryckte Ctrl-C på, så den är nu borta. Utöver det så ser vi hur vi kan då läsa och skriva personer till både textfiler och binärfiler, och fungerar, verkar det göra också. Så det vi har gjort idag då är att vi har lärt oss hur man kan hantera textfiler. Vi har gjort funktioner som både kan läsa och skriva både till och från textfiler och binärfiler. Vi har gjort funktioner som kan skriva till binärfiler, läsa från binärfiler, skriva till textfiler och läsa ifrån textfiler. Vi har dessutom gjort ett exempel på hur vi kan loopa igenom en hel binärfil och skriva ut allt i en binärfil, och samma sak med textfilen. Så, det där får nästan avsluta. Jag tänkte vi skulle göra en sak till. Vi har ju hanterat binärfiler och textfiler. Hur ser de ut då? Om vi tar våran textfil så ser textfilen ut på det där sättet. Vi har lagrat informationen så här. 29 Anna Andersson. Ålder och namn. Det var ju på det sättet som vi lagrade det här. Binärfilen däremot ser annorlunda ut. Vi ser här att det är viss data som vi faktiskt kan tyda. Till exempel kan vi tyda att det står Christian här någonstans och det står Andersson här någonstans. Så vi kan i alla fall till viss mån tyda informationen i den här binärfilen. Men som vi ser i filen så är det väldigt många grejer som vi inte kan läsa. Nulltecken och konstiga grejer. Det här beror på att en binärfil är en ren dump ifrån minnet i datorn. Det är en ren kopia av det som ligger på vissa minnesplatser. Och vi kan se det i koden också när vi till exempel skriver till binärfilen. Där gör vi det. När vi skriver till en binärfil så läser vi ifrån en viss minnesposition där min person ligger. Vi läser ifrån den minnespositionen ett visst antal bytes och så dunkar ner det på filen. Hur datorn internt har lagrat den här strukten, det kan vi inte säga på förhand. Därför ser det väldigt, så att säga, konstigt ut om man öppnar en binärfil i en texteditor. Därför att texteditorn förväntar sig att det är ASCII-tecken av någon form som ligger lagrade i textfilen. Så därför ser vår textfil lustig ut när vi öppnar den i en... Binärfilen ser lustig ut när vi öppnar den i en texteditor. Det där är inte konstigt, det där är fullständigt normalt. Text och binärfiler, ja. Får jag välja en favorit så väljer jag nog binärfiler. Det man förlorar på att inte kunna kontrollera vad som finns i textfilen, det tycker jag man vinner på enkelheten i att skriva dem. Om vi hanterar struktar speciellt så är binärfiler väldigt, väldigt smidiga att använda sig av. Det där var det jag hade tänkt att gå igenom vad det gäller filhantering. Hoppas det var lärorikt. Tack för mig!